välkomna till en helt ny video. Jag är faktiskt på jäkligt bra humör för att vi har en kusin på besök som är Mr. Wigan himself. Och jag tänker så här, vad passar inte bättre än att besöka Stockholms bästa veganska restaurang? För det börjar bli middagsdags. Jag är svintaggad. Jag måste kolla vad klockan är. Den är 6 in the night. Är du hungrig eller? Alltså, jag undrar bara vem som betalar. Det är det enda den här lilla kackelackan tänker på. Men jag får väl ta den då. Eftersom han är ju på besök trots allt. Ja, jag glömde din pappas kreditkort här. Exakt. Så ni som inte visste då. Han har tydligen min pappas kreditkort i sin plånbok. Och har tagit ut, vad sa du? 15 000 kronor sista månaden. Pappas kreditkort. Så det känns jäkligt bra. Jag trodde verkligen så här, jag är pappas allt. Jag är hans lilla guldklimp. Det roliga, jag sa det precis. Jag var med en vän nyligen och så kom vi in på typ så här kärleksspråk och jag bara, jag menar, alltså, mitt kärleksspråk, det är ju på riktigt presenter. Jag är ju pappas flicka. Alltså, jag är pappas prinsessa. Hur skulle mitt kärleksspråk inte vara det? Så att jag är ju lite så här, I love, alltså super kallar mig ha-galan. För att mycket vill ha mer. Jag älskar presenter. Jag älskar alltså alla former, även om det var en liten blomma till en tandborste, till kläder, till pengar, klockor, guld. Lite så känner jag, hörni. Men jag är faktiskt skitglad alltså. Och det passar ju faktiskt jäkligt bra. Alltså att Mr. Vegan själv. För att, hur länge har du varit vegan nu? 4 år typ. Är det så? Och du började som vegetarian. Precis. Det känns som att det är typ det vanligaste folk börjar med, typ vegetarian. Sen när man ser hur begått kossorna lever på riktigt, då går man över steget och blir vegan. Vad är det för fel hur de lever då? Nej, men jag ska, man skämt sig, alla de här dokumentärerna om Arla och Uppdrag granskning har gjort och så är det mycket djur som liksom inte lever speciellt. Men vad fick du egentligen att vara vegetarian? Hälsa, hälsa. Ja, det var det första. Ja. Jag trodde det var djuren. Nej, jag brydde mig inte om djuren alls i början. Men sen när du väl är vegan, alltså på riktigt, nu bryr jag mig mycket om djuren. Och det, jag tror att det händer något när du... Du kommer liksom ur det här och äta det. Jag tror det är något energimässigt som slutas. Ja. Men let's go to the restaurang! Ja, du är hungrig. Gratis du. Mat! Ja, men jag har ju börjat... Är det förrätt, efterrätt och... Är det förrätt, varmrätt, efterrätt? Men ingen alkohol. I mitt sällskap får man inte dricka alkohol längre. Två viner, så här 1700 kronor. Nej, jag vill vin, dompa. Alltså inget annat vill man ju ha. Alltså, är det läckert så är det. Men så här, jag har börjat svida om, som ni ser. Kört lite det här, tänker jag. Jag tänker faktiskt att han får svida om. Men han är ju amatör, så han är självklart inte med sig kläder. Så, vi ska se om typ Dickie Dodge har lite kläder. Kackelackor har inga kläder. Jag ska på real se om vi kan... Försöka trixa upp kackelackan lite nu. För att jag tänker att jag pallar inte med en kackelacka som ja, kanske bara har mjukisar. Nu ska vi se, där har vi handdukar. Här har vi lite kläder. Okej, är du redo eller? Dicken är så himla så här givmild. Ja, alltså det är helt sjukt. Fatta att... Boende, kläder, kreditkort. What's next liksom? Det finns inget mer. En ja, bil, en bil. Ja. Nej, men den var ju redan. Den har vi redan skaffat till dem. Så vi tyvärr fick åka och lämna tillbaka också. Vilka var det? Jo, det var pappa och jag som fick sköta det. Jag tror Dicken torskat redan. Och en hel dags arbete. Så där har vi ytterligare 800 x moms i timmen. Ta gånger 9. Ja, då var vi uppe i 10 lök. På grund av Mr. Cockroach. Så, give me more, give me more. Vi måste ju se nu. Så här har han sin lilla garderob. Det är svart. Det är så här. Men jag kollade här, jag skulle ge en hand. Det är bara svart. Ja, det är svart. Bara svart. Ja, och så undrar ni varför jag gillar att klä mig svart typ. Men nu har jag försökt utmana mig själv med lite roliga färger. Jag har försökt ändra hela min garderob, hela mitt varumärke ju. Men vi ska se faktiskt. Är du sugen på en tjock tröja? Alltså, måste man låna? Jag vill bara ha något som man inte bryr sig om. Ja, nej, men det ska ju ändå. Alltså, så där kan vi inte tänka. Nu ska man ha något som ser schysst ut. Alltså peak är ganska snyggt. Jag gillar faktiskt den där. Den där kan du faktiskt ta fram. Alltså den där är riktigt nice. Du vet, det är en av mina favorittröjor. Den där sitter väl skitbra. Ja. Het ju. Alltså jag tycker synd om Dicken. Då? Jag måste, nu får jag jobba hårt på huset där. Ja, det är sant. Liksom alltså nu får du slava. Ja. Slava ja, minimum. Ja, men det här var väl nice. Det ser jättebra ut. Ja, men kan jag ha shorts eller? Är det okej? Okay? Jag... Ja, men det kan man ha, det är sommar. Okej, ja.
blir vi petade från restaurangen så ligger det på dig nu. Ja, men då har jag lite mynt som jag kan muta dem med. Vad fan har de här mynten för? Alltså, ska vi typ varför ligger de där? Det kan du förklara. Jag fattar ingenting. Det här är amerikanska pengar. Alltså en burk också. Alltså så ingen lock utan en öppen burk. Det känns som att det är så jävla typiskt pappa. Ja. Alltså sen ska vi inte gå igenom ens vad han har här. Nu ska vi säga, här har vi en... Ja, men din pappa samlar på de konstigaste grejerna. Alltså Det finns ingen som har så mycket konstiga prylar som nej. Min far. Nej. Alltså no one. Vi ska inte prata om vad som hänger på väggen bakom här. Alltså hade ni sett det? Det är bra utsikt. Det är riktigt, riktigt sjuk utsikt. Alltså for real. Men till exempel bara så här klack. Den här visade han ganska nyligen. Det här var någon tändare sa han på något sätt. Jag vet dock inte hur den här funkar. Men det är bara så här. Okej, där har vi den. Det här är väl det typ lugnaste rummet. Ja. Det där nere ska vi ju inte ens prata om. Det kommer ni inte se. Nej, alltså det är för sjuka grejer. De har ju faktiskt fått se en del av sakerna lite då och då. När vi har typ haft lite såhär rensningsvideos och sånt. Men utöver det så... Kan vi inte visa tronen? Alltså, vi... Jo okej, vi går ner och visar den. Ja, alltså den är riktigt sjuk så att... Får kackelackan testas? Ja, kackelackan kan få äran att testa tronen. Det är såhär, pappa har ju ett litet speciellt rum. Som han kallar sitt pojkrum. Och jag kan bara tillägga då, på vägen ner i det här pojkrummet så har han då tavlor på, ja, jag vet inte riktigt vilka, hela och halvan, just det. Vet du vilka det är? Nej. Nej, det är nog före båda våran tid. Ja. Sen har vi ner i det körare, och så där har vi tronen. Alltså, vad har man den här till? Och han skryter ju hela tiden om att, ja men Carolina, det fanns ju bara 5 i hela världen. Jag var tvungen att ta den. Alltså, det är så jävla han alltså. Ja, det är så här, den där kunde man inte lämna till någon annan. Men den är skippad från USA. Ja, ja det ska vi tillägga. Han såg den i USA och skippade hem den. För typ så här, men jag ska inte prata hur mycket det kostar att skicka hem den här. Alltså det är inte så att det är ett kuvert liksom. Nej, men den är unik. Den är riktigt sjuk. Får man provsitta också alltså? Oh. Jag har nog bara testat den här en gång tidigare. Det är konstigt, varför sätter han den inte typ framför en tv eller någonting? Det är så jäkla random att den bara är inget så här flera bredvid varandra som man kan sitta och hänga, typ såhär chilla eller någonting, utan den legit är bara... Han lär inte sitta i den, han vill bara titta på den. Gång, inte en gång har han suttit i den här. Nej. Jag tror inte att han har provsuttit den om jag ska vara ärlig. Oj. Det som är skumt är ju att ryggstödet är ju verkligen helt rakt. Så man sitter ju inte det bekvämaste med sig så. Det här är riktigt, riktigt obekvämt. Men han gillar den. Alltså, och vi kan passa på att ta några mer sjuka grejer. Så här, dödskalle med en cigarri. Bar rules. En kaktus. Här har vi en tequila pistol. Kan jag tillägga då, som är fylld med tequila. Och så har vi ollonstigen där på väggen. Ytterligare jättestor dödskalle. Sen har han sin vän som blåser 4,51 promille. Då är man lite dragen. Men de är ju bulgarer så de kan ju det här med mycket alkohol. Sista grejen måste jag visa. Förlåt, men den här gigantiska kudden. Åh oh, jäklar! Vad i hela Hälsingland? Varför har han den här? Alltså den får inte ens plats här ju. Ska man sitta på den? Oh my god, den är så tung att jag orkar inte spära. Men var har han hittat den här? Ja, det är en jättebra fråga. Det är West Coast Warriors Los Angeles. Jag utgår från att det också är hemskickad sak från USA. Uh-huh. Det här är ju så fucked up på riktigt. Shit. Alltså det är riktigt sjukt. Ja, sen det här ska vi inte prata om. Hur många har vi? 21 whiskyflaskor. Oh, jäklar. Men det börjar faktiskt kurra lite i magen. Och jag har hittat ett ställe som vi ska röra oss mot. Så att vi går upp och gör en sista touch nu när vi drar. När var du senast? För du bor ju i Portugal. När var du senast ute i Stockholm och käkade? Oh my god. Jag kan inte ens komma på det. Jag, flera år sedan. Ja, det är så pass. Ja. Ja, det har ju hänt lite nog i krogverksamheten också. Jag tror på riktigt att sista åren har blivit en jätteupphöjning i svenska krog- och restauranglivet. För att det är så en jävla press ändå hur det ska smaka. För att det finns så många som vill hålla på med det. Så att nivån höjs hela tiden. Du och jag pratar ju om att det liksom är jävligt tuff konkurrens nu för tiden. Till exempelvis på YouTube. Ja. Och då ska vi inte prata om hur många krogar tror du inte det finns. Alltså restauranger som kämpar om de bästa platserna. Men
är rätt duktig på det här. Så jag hittade faktiskt en sida som plockat fram Stockholms bästa veganska restauranger. Och jag tänkte att det passar verkligen perfekt. Men frågan är du, kan du mat? För att ja, jag kan ju mat nu. Jag är ihop med en kock. Det är sant. Ja, då vet du fan hur saker ska smaka. Mm. Alltså jag har faktiskt väldigt, väldigt höga förväntningar. Även om det är veganskt. Mm. För att liksom, när jag har ätit av din frus mat så är det ju på andra nivåer. Och då vet man lite så här, okej, men så här kan vegansk mat smaka. För att stereotypiskt när man säger jag är vegan är typ så här, hej, jag äter gräs. Lite så typ, och sallad. Men det finns ju så otroligt mycket rätter och mixer man kan göra nu för tiden. För att nu har man ju också lite tillägg med typ så här havremjölkar och grädde som man faktiskt kan göra lite goda saker. Innan fanns det ju bara råa saker liksom. Sen tror inte jag att kanske att det är absolut det bästa alternativen att varje dag hålla på med havredrycker och bla bla bla. Men man kan nog göra lite roligare saker nu för tiden än förr i tiden med de sakerna, tror jag. 100%. Jag menar, det är som du säger, i Stockholm är ju sjukt mycket bättre mat än i Portugal, så det ska bli jävligt kul. Ja, sen konkurrensen, det är också världens bästa restaurang som blev utsedd. De hade all typ av mat. De gick över till att bara servera veganskt. Och sen kom de upp och blev liksom världens bästa restaurang igen. Så att du kan göra minst lika mycket med liksom veganska alternativ. Men det tar ju lite kurva att lära sig. Ja, definitivt. Och jag tror så här, om det är tillräckligt bra vegansk mat så känner du inte att det är veganskt. Så brukar jag säga. För då vet du att det verkligen är stil på det du gör. Så här, man ska inte känna skillnad. Så här, men gud, det här smakar ju blad. Typ. Utan det ska vara jäkligt bra tillagat. Så att jag är jättetaggad verkligen. Och jag börjar bli riktigt hungrig. Och vi har bokat ett bord som vi är på väg till. De vet att fond till land. Jag sa, fond. Kan ni boka fond? Ja, pon. Nej, fond. Ja, pon. Ja, nej. De bara, men vad är ditt förnamn? Ja, Fon. Okej, men... Och så började jag ringa upp. Hej, vi blir lite sena. Vad är ditt namn? Jag bara, Fon. Och fan, jag har bara en Pon. Ja, men jag sa att jag inte heter det. Jag sa V-O-N. Bokade så. Så att, we're on the way. Vi har cirka 20-25 minuter dit. Så att, hörni, nu rullar matbilen till en matrestaurang. Restaurangen som kallas Rosetta. Och jag tänkte att jag ska läsa lite vad det står om den här nu. Kvarterskrogen Rosetta vid Bergsunds strand är ett paradis för veganer. På den noggrant utformade menyn finns både mindre och större rätter som får det att vattnas i munnen på inte bara veganer. Och det är det här jag gillar. Från krispiga potatiskroketter och kronärts fritters till saftiga veganska burgare och kryddig chili erbjuder att sätta sig en mångfald av läckra alternativ som tilltalar både veganer och köttätare. Varje rätt är noggrant tillagad med färska och näringsrika ingredienser. Så det här ska tydligen inte bara vara liksom, att det smakar gott. Det ska tydligen vara några ingredienser och sånt där också. Och det är faktiskt jäkligt smutt. Och det var sånt som du sa, att vi hittade den här precis bredvid. Så har ni kollat där. Boom! Där har vi den. Det var mollusker hon sa. Du trodde det sa musslor. Det var ju mollusker. Men det är ju musslor. Är det musslor? De sa ju det. Så vi hade ju en diskussion här innan om så här, det är ju vegansk restaurang, men de har musslor. Och Solo bara, men vadå? De är ju djur. Jag bara, nej, de har ju inget hjärta. Hur kan det vara ett djur? Men så googlade vi. För mig är en mussla en snäcka. Alltså en snäcka har ju inget hjärta. Gå och hämta en sten så har du en mussla. Men tydligen har de liv, så att säga. Så det var lite nytt. Men där fick vi faktiskt en liten kort förklaring, eller vad man ska säga. Och jag tänker att vi ska se lite här på en meny egentligen. Då ska vi se här. Så det här är då mindre. Jag tänker att man kör en liten mix av något mindre. Och sen vill man ju så självklart ha något större. Och det jag vill är att man testar ändå alla grejerna. Så att jag vill ju att man testar typ en förrätt, en huvudrätt, en efterrätt. Så man faktiskt får ut legit helheten. För att de kanske, vem vet, kanske inte prickar rätt på en förrätt. Men de kanske är skitbra efterrätt eller något annat. Så att jag ska slå ett litet öga nu på vad är det här för ställe liksom. Hur ser menyn ut?
Ja, alltså det här är lite sjukt. Du hittade ju precis en grej som det står, vad stod det? Pepperonikorv. Ja, vi funderar, hur fan kan en pepperonikorv? Ja, i och för sig kanske finns veganska med pepperonikorvar. Ja, jag har aldrig smakat någon. Nej, jäkligt spännande. Jag måste slå ett rejält nu fokusering här. Nej, men jag gillar verkligen stämningen. Jag tycker det är nice inredning. Jag brukar inte gilla så mörkt rum. Men här var ändå så här skön vibe och väldigt speciell känsla. Mm. Ja, alltså jag kände lite samma. Jag tog ett litet varv runt nu och det kändes lite så här raggaraktigt typ. Jag lovar, för det var lite så här raggarskyltar. Typ som pappas pojkrum ni såg innan. Det påminner lite om det. Typ så här, ja men lite faktiskt. Ja, men på väggarna liksom. Ja. Ni ser ju. Och det var på riktigt raggarskyltar där uppe. Då är det bara lite alkohol som saknas här, för det är ju sån skillnad i Portugal. Men när man börjar så var en cocktail 170 kronor. Ja, det är liksom, det är typ 30 spänn en cocktail om jag går ut och 35 kanske. Ja, på det är galet alltså vilka skillnader det är på riktigt priser. Det är sjukt, just alkoholbiten liksom. Ja. Men nu faktiskt beställde vi och vi körde en, vad var det vi kom överens om nu? Det var en kronärtskocka grej, fritt, jag minns inte vad det hette. Precis. Och sen vad fan var det mer? Sen körde vi en majs, typ, nej, det var någon tacos på. Nej, men det var ju huvudrätten. Jag har glömt bort. Ja, jag minns inte heller, nej. Fan. Alltså, det ska gå så jävla fort att glömma saken efter tiden. Ja, men det här är ju inte normalt, seriöst. Alltså, det jag kan säga, det är många grejer. Det är väldigt så här, kreativt och sånt som jag aldrig har hört. Och jag har ändå käkat på rätt så många veganrestauranger. Din frau har ju mixat jävligt bra hemma. Alltså, men det var som du sa, det är jäkligt coola grejer nu. Så det här blir skitspännande för att den kommer in. En grej som jag tänker på mycket också, det är att jag tycker många köper ett billigt trick. Man har socker, man har salt, man har olja och det är så man liksom gör maten. Och det är superonyttigt. Och jag vill se här, har de liksom, är det översaltat, överoljat, över socker? Eller är det faktiskt vegansk mat där ingredienserna får liksom vara ha huvudrollen och stjärnorna? Det ska bli spännande att se. Det blir jäkligt. Alltså, amen to that, för att det är jäkligt lätt att göra beroendeframkallande mat. Men är den verkligen bra? Exakt. Det är big, big difference. Okej, nu har vi fått två grejer. Nu glömde jag bort igen. Vad var sån? Ceviche. Cevichen är tydligen den här. Och det här är bland det faktiskt sjukare jag sett utseendemässigt. Det här ser ut som så här rom eller vad det heter. Ja, det är tonkaviar. Ja, det är det. Ja. Oj, vad häftigt. Och sen har vi två som jag trodde typ var nästan kycklingklubbor. Ja. De ser lite sjuka ut. Det där trodde jag inte det skulle se ut. Jag trodde det skulle se ut som en, du vet, klassisk sån här kronkocka eller vad det heter. Jäkligt, nu ska vi se vad det här går för. Mm. Alltså jag tror faktiskt, spännande att testa en sån här. Det som jag trodde typ var en kycklingklubba. Så vi tar en sån här rackare nu. Det här måste man ju dippa lite då. Alltså jag vet inte vad jag kan förvänta mig. Vad kommer det här smaken? Du vet, det står helt stilla i mitt huvud typ. Ja, nu känner jag igen kronor. Jäklar, det här var ju nice. Åh jävlar. Skojar du med mig? Det här var bra. Du vet att det här var fräschare om det är en kycklingklubba. Ja, 100%. Det här börjar riktigt trevligt. Ja, men det, är det någon olja? Ja, men okej. Det var lite oljigt på. Det är ju så sagt en typ frityrad grej. Utgår från att det är. Men om den ska likna kycklingklubba, då är det bra. Det var jävligt bra. Och fräschare än en kycklingklubba. Definitivt. Jäklar. Om jag tyckte den här såg tråkig ut, så överraskade den här jättehögt faktiskt. Ja, den var bra. Men sen har vi ju nummer två. Det här ser riktigt sjukt ut. Det här behöver nästan nog bestick till. Ja, jag tror det var tanken att man ska äta med bestick. Ja, det är så. Eller om man ska bara lägga upp på... Ja, men man ska ju lägga i, men jag tänker man måste ju lasta på något sätt. Ja, jag tror vi behöver bestick för det. Okej, men då ska vi se här. Då börjar jag försöka lasta upp lite av det här undermangon då. Vadå? Lasta lite. Ja, men det blir lite sån där. Men det var dock ganska... De var ju hårda de här skalen. Ja. Så det var ganska svårt att fylla det. Ja. Det är som att det ligger lite på toppen typ. Ja, det här är ju, man, redan den här käket är ju sånt. Man vill kanske inte äta första dejten heller. Det är lite geggig mat där. Verkligen. Fast det är jävligt nice. Cheers. Nu ska vi testa den här rackaren.
Och jag gillar hur avokadon mixades med tångkavjan och det här, eller bröd, alltså den här, vad det nu är. Det här var jäkligt fräscht. Mm. Och vet du vad de gjorde bra? Var att ta hårt bröd till. Så att det var den där krispen med det fräscha. Det här var nog bland det fräschare faktiskt jag har käkat. Jaja. Jäklar. Men det är ju någon, alltså det är någon, det är ett nacho chips typ. Mm. Hemmagjord nacho. Ja. Det var faktiskt väldigt bra beskrivet. Och de har ju någon, det är någon mango eller någon frukt som gör, alltså som bryter det liksom salta på ett nice sätt utan att ta över. Det blev jäkligt trevligt. Alltså det här var sjukt alltså. Mm. Oj jävlar. Jag trodde ju den här tången skulle vända sig i min mun och smaka tång. Det gjorde den inte. Mm. Och det är det jag verkligen gillar när saker inte smakar havet som är från havet. Men jag gillar också, jag käkar en del tångkaviar. Mm. Och den här var inte, den, som du sa, den tar inte över smaken. Den är där för mer lite salt smak liksom utan att ta över. Sjukt alltså. Det här måste vi ta en till av. Ja. Helvete. Ja, det var bra. Ja, det här ser ju hemma, de har ju säkert gjort det här, obviously. Så att det är det, de sa ju faktiskt att de gör typ det mesta dels hemma. Det enda de inte gör är pepperoni, men vad heter den? Pepperonikorven. Jo, pepperonikorven, exakt. Jäkla vad bra det här var. Ja. Nu när den satt liksom standarden faktiskt så här på förrätt, är jag väldigt taggad på resterande saker. Ja. Så vi är ju självklart en betygssättning i slutet av allting. Så att, hörni, häng in där. Det här gjorde de jäkligt bra. Har vi fått in något jäkligt trevligt. Jag brukar ju säga det hela tiden, man käkar med ögat. Och hittills har det sett väldigt bra ut. Jag tyckte dock att kronärtskockan såg lite tråkig ut. Men den andra, chichit eller vad den hette, såg helt brutal ut. Helt brutal ut. Och det här ser faktiskt väldigt trevligt ut också. Det är då tre tacos serverade med något, vad var det han förklarade det som? Det är ju inte kött utan det är ju något annat. Vad fan var han sa? Det var ju något som är dragon, jackfruit. Ja, det är jackfruit som de har då strimlat typ ut som och gjort då köttet. Pulled pork. Ja, som pulled pork. Så jäkla sjukt alltså. Sen har vi ju, det här är obligatorisk tilläggsgrej alltid som jag kör. Ja, nu lägger jag lite på alla då. Ja. Okej, frågan är då om vi kör att man lägger en hel söt potatis i. Är det som är tanken? Det kanske inte är det. Nej, nej det blir för tajt. Okej, men ska vi smaka en söt potatis först då? Ja, frågan är om den är tänkt... Eller är den tänkt med den? Måste det vara. Ja. Eller att man till och med lägger det på. Men det är sötisarna börjar vi med faktiskt. Cheers. Cheers. Det smakar äkta. Mm. Det smakar jävligt äkta. Det gör det. Det smakar exakt som det mälts brukar krydda med. Det här gillar jag. När de på restaurang kan leverera hemmagjord känsla. Alltså, ja, det är så många restauranger som ska komplicera det så mycket. Ja. Att de får så svårt att smaka alltid bättre hemma. Och om jag kan jaga bättre hemma för 50 kronor. Mm. Varför skulle jag betala 500 kronor på restaurangen? Ska vi våga oss in på de där chipsen? Ja. Och köra lite av den här bön grejen. Jag börjar ta en liten prutt. Oj. Det här är lite vad vi gör mycket bönrörer. Så här, jag tycker att vi är grymma på att göra bönrörer i avfrågan. Ja. Är det typ hummus och sånt? Eller? Ja, men exakt. Ja, din hummus är lite halvkänd. Ja. Okej, kör vi. Den var varm. Jäklar, det här var bra. Vet du vad jag undrar om de har i? Nej. Jag ska ta en till. Jag ska se om du känner vad jag tänker på. Som är speciellt, som är vågat. Men som någon... Ja, nu går det bra här för mig. Jag vet vad det är. Nu måste jag smaka om, jag vet. Jag kan säga vad det är. En fråga. Visst har ni koriander i den? I böngrej? Ja. Ja, det var. Ja, jag tänkte om det var det. Ja, jag älskar. Ja, jag älskar koriander. Ja, jag skulle säga att kardemumma. Nej, men jag tror... Ja, nej, det är koriander. Är det koriander? Ja, jag tror det. Det, och det var magiskt bra mixat, tycker jag.
Så alltså grejen är, om du inte gillar koriander så kanske inte det här är något för dig. Mm. Men om du gillar koriander så den var, alltså det var helt unik. Jag har inte smakat någon bönor av det med den touchen. Ja, ah, det var grymt tycker jag. Så att... Ja, det var en av de bättre bönrörerna jag har käkat. Ja, definitivt. Mm. Jävlar alltså. Ja. Jag förstår att de skriver att det här är en av liksom, Stockholms överlägset bästa. Och faktiskt nummer ett dessutom. Mm. Det här börjar väldigt bra. Men... Jag gillar ändå det. Mycket mat. Verkligen. För ha i åtanke, det här är egentligen inte en person. Det här är bara en rätt. Exakt. Och vi är två och den känns av liksom. Jäkligt nice. Tiden har kommit och nu är det dags att börja med... Tacon. Ja, fan jag ligger lite efter. Den var för bra. Jag ska bara... Mm. Alltså utseendet såg faktiskt helt brutalt ut. Den är toppad med koriander, någon grön sås, mango, rödkål. Och sen har man den där Jack Dragon Fruiten inuti. Den här var brutal, Karin. Den här var brutal. Förlåt mig. Det här var brutalt. Det här... Det var fucking brutalt. Jävlar. Det här var nice. Det var tryck i den här också. Men bra tryck. Ja. Det är inte det där farliga. Att om du inte gillar starkt kan du inte äta det. Absolut inte. Utan att du känner bara att något är där. Och det var nog den här gröna såsen som gjorde det. Jävlar vad bra. Ja. Alltså den här var, jag är chockad. Alltså. Jag tänkte så här, nu kommer det snart någonting som inte är superbra. Exakt. Helvete vad bra. Det enda jag kan faktiskt påpeka, det kunde ha varit lite roligare bröd. Känner du också det? Ja. Ja. Det här känns faktiskt inte hemmagjort heller. Det känns som något nästan köpt. Fast det kanske är. Nej, det kan inte vara hemmagjort bröd. Nej, det är inte hemmagjort bröd. Nej, om man ska säga någonting så då är det faktiskt. Det är det enda jag kan hitta någonting att påpeka. Och jag söker ju alltid utmaningar i att utmana maten. Vad är det som kan bli bättre? För jag anser oftast nästan allt kan bli bättre. Men det här var fan med håll käften emot. Ja. Det här var riktigt bra. Det här får mig nästan att tappa min talförmåga. För att det är så jäkla trevligt alltså. Jag måste ta en liten gaffel och köra lite mer av den här faktiskt. Ja, den var bra. Alltså, jag försöker klura. De har rödkål. Ja. Det är den gröna såsen, och det är nog den som är stark. Det måste och vara den. Konsistensen i jackfruten, den har de verkligen fått till. Alltså exakt, jag var lite orolig att köttet skulle vara dåligt. Mm. För jag tycker alltid på riktigt att vegankött på restauranger smakar skit. Mm. Det är inte bra. Alltså det är verkligen inte det. Men det här... Men jag måste ändå säga att det är... Sen är det någon typ, det kanske är mango igen. Och den gör inte mycket, alltså den finns där, men den gör inte så mycket liv, eller vad man ska säga. Nej. Så det som är, tycker jag, rätten här, det är såsen med jackfruktköttet. Mm. Alltså, jag hade typ kunnat äta en, alltså det är så här, pommes, men rätt bara med det mixat liksom. Alltså, och sen någonting. Det här är ett jävligt stort tips, jag måste faktiskt testa hemma det här med jackfrukt och göra något kötter av det. Har ni inte testat det hemma? Nej, det här var faktiskt next level. Nu kör vi. Ja. Okej, jag är så jäkla glad att jag har ju varit utomlands ett tag nu. Du bor ju utomlands. Där har de ju rediga portioner. Ja, i Sverige är nog överlägset av alla länder jag varit i de snålaste portionerna av alla. Så här, man betalar 300 kronor för en pasta där inne i stan. Och det är, så här, alltså, det är inte ens en näve med pasta. Nej. Man får gå och äta efteråt när man var på restaurangen. Ja. Jag tycker inte det är riktigt rimligt baserat på priserna även vi har. Nej. Men här, det här var mer än tillräckligt. Ja, alltså, vi har ju delat på två rätter. Jag känner mig... Alltså på riktigt, jag tänkte såhär, ja, men man kanske kommer vara hungrig efter, men jag känner mig redan mätt, så den här potatisen får du gärna äta. Jag tar halva, jag börjar sådär, nu får du ta resten. Alltså jag är på riktigt mätt. Jag vet, det känns. Och vad åt jag innan? Det var ändå rätt många timmar innan som jag käkade. Så. Det var mitt på dagen. Jag måste ju skrapa upp den här sista bönröran. Ja, den var så jävla bra. Ja, den här bönröran vill jag recept på. Alltså. Ja. Och det roliga är nu, var jag självklart beställt in min favoritsak i hela världen. Efterrätter är min specialitet. Det finns inget mer i mitt liv jag älskar nog mer än efterrätter. Så att vi har beställt in en, så att see you soon när efterrätten blir serverad. Okej, hörni. Voilà. Vi har fått en efterrätt
Och det var väldigt mycket choklad. Och jag kan oroa mig lite att det kanske är för mycket choklad. Eftersom det är choklad på choklad på choklad. Det är tre lager med choklad. Men hon sa att nej, men den här är jävligt nice. Ja. Testa den där. Så att vi har inget... Ja, nu är dessertdrottningen. Nu är det dags. Nu är det faktiskt dags. Det är väldigt fint presenterat. Och jag älskar att den här liksom kokosflanen, eller vad man kallar, att de är lite brända också. Ja. De är inte helt vita. Det är ännu mer liksom stil. Jag tycker faktiskt det är plejtat jäkligt schysst för att vara. När man kommer in, det var inte så att jag förväntade mig direkt en krogbar. Nej. Det är ju krogkänslan. Folk kommer hit för bara bärsa också. Jag är väldigt förvånad. Men nu ska jag faktiskt göra min första tugga här. Är det pokerface innan jag har smakat, eller är det... Ja, du får smaka nu. Okej, okay, jag har ingen aning här om du tycker om det här eller om du liksom... alltså absolut ingen. Det är lite glass där också. Och jävla vad hård den var. Den var riktigt hård. Ja. Och det kan jag börja med. Jag gillar. Ja. Jag gillar inte mjuka saker. Nej. Jag gillar hårda saker. Nu lät det lite mer. Men jag gillar inte när det är varma saker när glassen har smält. Och det var väldigt kall tallriken. Så det här har de tänkt till, definitivt. Alltså jag tycker så här då. Den här smälter bra i munnen. Ja, alltså den är bra. Ja. Jag ska ta en tugga till här och få lite så här. Ja, men tror jag. Den smälter bättre och bättre i munnen. Ja. Men det var absolut inte det som toppade idag. Nej. Då var huvudrätt efterrätt mycket starkare. Eller vad säger jag, huvudrätt varmrätt skulle jag säga. Starkare. Jo, sen också så här, hur... Sjukt god kan en sån här rätt bli, förstår du? Det är liksom tre ingredienser. Det är det. Jag tycker den var lite kanske barnslig. Ja. Det här kanske är mer skulle ha på ett barnkalas. Ja. Så skulle jag typ beskriva det. Och då hade den varit jättebra, jättepassande. Ja. Jag skulle nog ha lite roligare meny på nere efterrätter. För de hade ju rabarberpaj, de hade den här och sen glass. Ja, med tanke på hur sjuka de andra rätterna var, hur kreativt det var. Så det är det. Vad det här är. Alltså den var jättegod, jag ska inte säga. Alltså det är en god... Den var inte svingod, men den är god. Jag tycker den var, alltså den är bra för vad den är. Ja, faktiskt. Ja, men det var faktiskt, det var ändå bra sagt. Det är bra för vad det är, det får man inte glömma. Nej. Det kändes som att jag var lite väl hård mot den. Ja. För att det här kan nog inte bli så mycket bättre. Nej. Än vad det är faktiskt. Ja. Ändå bra här. Bra mängd. Det var ganska mycket utan att det blir för mycket och pluffsigt. Man har jättefina storlekar på allting. Mm. Jag är grymt glad. Mm. Jag är jävligt glad här nu. Mm. Och ni vet hur många gånger jag har varit missnöjd. Men... Några gånger har vi prickat rätt på håll käften-ställen. Och då känns det faktiskt som att vi har hittat lite av ett håll käften-ställe. Och vi kommer ta en full recension när vi sätter oss i bilen nu. Och vi har kommit till slutstadiet nu, hörni. Och det är ju nämligen recensionerna. Precis. Vad tyckte vi egentligen? Och jag tänker så här, vi går ju från sak till sak till sak. Där vi självklart börjar med förrätterna. Mm. Kronärtskockan. Mm. Var jäkligt smakgod. Ja. Du tyckte att den var kanske lite oljig. Så här, jag personligen, remouladsåsen. På kronärtskockan. Ja, på kronärtskockan. Den var 10 av 10. Alltså för det är remouladsås. Den var 10 av 10. Kronärtskockan var också... Alltså jag skulle ge den för vad det är. Ja. Jag hade inte själv kanske beställt inflytet. Ja. Men den är... Ja, den är en 8 för mig. Ja, den är det. Ja, för den är så fräsch inuti att det är sinnessjukt. Ja. Men jag skulle säga faktiskt 8. Mm. Hade kunnat varit lite mer toppingkrydd eller så här, lite flingor av någonting. Ja. För att resterande såg så uppfixat ut. Men kronärtskockan såg platt ut som om man hade beställt den på lokala pizzerian. Men insidan gjorde att den smakade så mycket bättre och inte var från lokala pizzerian. Så att den får en stark 8 av 10. Definitivt. 9 för mig. Men ja, om man ska ta in allting, du är ju expert. Så jag upplägget så kanske en 8. Alltså. Ja. Mm. Och sen har vi, vad heter den där nu igen? Cortocicci eller vad heter det? Den har förändrat namnet totalt. Cvetchen. Ja. Cvetchen var det. Cvetchen. Ja, det var det. Den var 10 av 10. Mm. Jag tycker den fick med allt. Den fick smak, det söta, mango. Salt, tång, det krispiga med det här malla upp det på, jättefräscha cocktailtomater. 10 av 10, det där var en håll käften förrätt, så där ska en förrätt smaka. Det var helt brutalt. Jag hade valt den framför någon köttgrej alla dagar i veckan, för att det här var så fräscht. Jag tror det som kommer lite med vegansk mat också, att det blir väldigt fräscht. Så den får en 10 av 10 av mig i alla fall. Alltså den var skitfräsch, jag ger den en 8 av 10. Alltså den var riktigt bra. Så du anser alltså att kronärtskockan och cevichin var samma? Men du, det kanske också, jag äter så sällan sån typ av mat. Så för min hjärna blir det mega kick av att äta lite fet mat och så. Så jag tyckte den var lite godare. Sant, wow. Ja. Sen har vi faktiskt huvudrätten. Jag kan säga så här, bara
plejtningen och storleken var en 10 av 10. Och smaken höll en 10 av 10. Ja, 100%. Det gjorde det. Klockren 10. Ja, alltså det var verkligen en stark 10. Mm. Det enda man hade kunnat göra roligare var att fixa schysstare bröd. Mm. Definitivt. För det kändes verkligen som en man köper på Walmart i USA. Typ så här 200 pack till sin dunderfeta familj. Så man ska 200 mixare ska komma över på stranden om man köper det där. Ja, nej, men sen på grund av allt annat, eller med anledning av allt annat, så lyfter det ändå till en 10. Ja, så att det definitivt var så pass marginal och ändå var en 10. Det är det. En sån här bröd hade kunnat dra ner det väldigt enkelt. Ja. Men det höll rejält. Så där har vi sagt 10. Sen har vi efterrätten. Du sa det bra. För att vad det är så är det bra. Men det här var ingen efterrätt som matchade deras kaliber på resterande saker. De hade väldigt utmanande meny på många sätt. Det var så många ord jag aldrig ens har sett. Mm. Och så går man in på efterrätten. Glass, smul, paj och choklad brownie typ. Mm. Lite tråkigt. Så den får fan med bara 4 av mig faktiskt. Femma får den. För att 4 är under average. Och det här var en average. Den får 5 av 10 av mig efterrätt. Ja, alltså jag skulle ge den typ... Nej, men jag ger den 7 av 10. Ja, det är så. Ja, jag... 7, ja. Nej, men det... Ja, nej. Fan vad svårt det med betyg. Mm. 6-7. Kan man inte säga 6-6? Nej, det är inte. Nej, antingen eller. Ja, men då lägger jag en 7. Det är ganska högt ändå. Mm. Men där har vi faktiskt en helhetsrecension av Rosettas. Skulle du rekommendera det här? Ja, vad ger du för helhetsbetyg? Det måste ju börja med det. Det måste du börja med. Ja, helhetsbetyg. Service, upplevelse, jag kan säga såhär, ja, den punkten är bland det viktigaste på mig, servicen. Mm. Mm. Det här var bland den schysstaste servicen jag någonsin har träffat. Hon tog tid, hon nästan satte sig vid vårt bord. Ja, hon gick satte sig på huk ja. För att liksom att vi verkligen, ja. För jag hade ju frågor om menyn, jag är jättesvårt att lyssna när någon säger såhär, men det här. Mm. Så jag säger, förlåt, skulle inte du kunna förklara lite mer såhär om menyn? Om jag vill ha det här, vad rekommenderar du? Mm. Hon tog sin tid, så en stor eloge och shoutout till dig som faktiskt tog tiden. Mm. Grym servitris, alltså grym. Mm. Så att det får definitivt säga tusen tack och helhet på Rosettas. Jag skulle säga att det här är faktiskt en 9. Ja, ja. Det var efterrätten som de släkade på. Ja, nej, men jag ger 9 också. Jag tycker det var ett trevligt ställe. Trevligt ställe, located bra. Grym mat. Alltså det är inte liksom trashigt, äckligt folk. Inte liksom dräggigt, det är stil. Även fast det är lite raggar söder-viben. Så var det jäkligt nice. Det här får en stark 9 av 10. Rosettas, tack för idag. Det är faktiskt en, ni förtjänar en riktig applåd. Ja, och tack till dig tjejen. Om servitrisen, du definitivt. Förlåt. Så jäkla grym. Så att hörni, tack alla ni som har kollat den här videon. Är ni sugna på lite, tack till Mr. Solomon som faktiskt har gästat videon. Det får vi inte glömma. En extra applås. Jag är alltid på gratis mat. Jag säger det alltid, det är bara sign me up. Då kommer han. Då kommer kackelackan springandes. Han hörde bara gratis mat. Nej, men faktiskt det var skitkul. Idag gästade inte super. Hon var ledig idag. Så att hon fick en dag off på 90 dagar. Nej, det var kul. Och det blev bra, oroa dig inte. Det är hennes födelsedag, det är den dagen hon är ledig. Då får hon andas ut. Alltså, sen får hon halv dag om hon är bakis dagen efter. Mer än så får hon inte. Så hörni, vi ses i nästa video. När vi ses, tack för att ni har kollat. Så ses vi. Ciao.